hjälpas åt. Och jag vet att det finns en stark känsla av att vi ska hjälpas åt. Men det här har kommit så hastigt så att det är ju liksom svårt för alla att hänga med i det här. Så att bara på en vecka, man kan ju liksom titta på nyhetssändningar för en vecka sedan, så var det ingen som kunde förutspå det här. Så att det har ju gått betydligt fortare än vad man har kunnat förutse det här. Men gradvis så får man ju göra mer och mer, och i form av att vi får minska de sociala kontakterna. Och